Just nu är vattennivån rekordlåg i sjöarna som förser Örebro med dricksvatten. Det är tre sjöar, Ölen, Toften och Storbjörken här, som nu har levererat så mycket vatten att vattennivån sjunkit med över en meter som mest, och det på grund av den varma sommaren och hösten. De här tre sjöarna har ju inte återhämtat sig. De har inte fått till sig det vatten som behövs nu för att vi långsiktigt ska klara försörjningen. Vi har gjort en utredning. Vi har sett att vi klarar vintern. Vi bör kunna landa någonstans i april utan problem. Men det är också så att vi har en vattendom att förhålla oss till, och den kommer ju nu passeras i och med att sjöarna töms mer än vad som var tänkt. Vattendomen bestämmer hur mycket sjöarnas vattennivå får sänkas. Och sänker man för mycket kan det bli tal om skadestånd eller fängelse. Blir det en kall vinter kan situationen förvärras, och kommunen uppmanar nu därför invånarna att spara på dricksvattnet. Vi vänder oss till örebroarna nu och vädjar om hjälp att spara vatten. Alla kan göra en del i att vi ändå når våra mål här nu, att minska förbrukningen. Och man kan göra ganska enkla saker, att duscha istället för bada. Om man duschar 3 minuter så är det ungefär 36 liter. Om man fyller ett badkar motsvarar det 150. Att man undviker att diska under rinnande vatten. Och om man behöver tappa väldigt länge för att få kallt vatten i kranen, så är det bättre att fylla en tillbringare och ställa in den i kylen. Om alla hjälper till så kommer det göra skillnad.